Hej och välkomna till Biostocks TV-studio i Stockholm. Idag har vi med oss Göran Beyer, VD för läkemedelsutvecklingsbolaget Dicot. Välkommen hit Göran. Tack så mycket. Ni släppte nyligen er kvartalsrapport för Q3. Hur skulle du vilja sammanfatta och beskriva kvartalet som har gått? Ja, det har varit precis som de flesta andra kvartal, väldigt intensivt arbete. Framförallt med läkemedelsutvecklingsprojektet. Vi har också genomfört en företrädesemission under det här kvartalet. Eller den har väl avslutats nu, nyligen. Mycket jobb med kapitalanskaffningen. Dessutom så jobbar vi med att bygga bolaget, rekrytera in personer sätta affärsprocesser och annat på plats. Så det är intensivt arbete, hela tiden. Om vi tittar lite närmare på era senaste resultat, vad indikerar de om man jämför med de preparat som finns på marknaden idag? Ja, det är två studier som vi har genomförts den ena är där vi tittar på verkningstiden, alltså långtidseffekten utav vårt preparat och som har varit med i en utav de här ursprungliga unika sakerna från den folkmedicinska användningen där vår produkt kommer ifrån ursprungligen. Och vi kan konstatera i den här studien att effekten av läkemedlet efter att man har slutat dosera sitter upp till dag sju och effekten ökar också upp till dag sju. Och det här är jätteintressant med tanke på att dagens behandlingar är väldigt korta behandlingar, man tar ett preparat, det tar en halvtimme, en timme innan effekten kommer och så sätter det in i några timmar. Då måste man alltså planera den sexuella aktiviteten under den här perioden. Och med den här långtidseffekten som vår produkt har och som vi har visat nu så behöver man ju inte planera utan man kan ha ett sexualliv som blir mer spontant och det är naturligtvis en väldigt viktig del. Den andra studien är en studie på sjuka djur, diabetesrottor i det här fallet. Och att vi har gjort den beror på att många av dagens patienter som lider av erektionssvikt har underliggande sjukdomar. Och man brukar säga att i 30 procent av fallen fungerar inte dagens behandlingar riktigt bra. Patienterna svarar inte tillräckligt bra. Och I fallet diabetiker så är det upp till 70 procent som svarar väldigt dåligt. Och Glädjande nog fick vi väldigt bra resultat på den här råttstudien där vi kunde se att vi fick en signifikant effekt av vår behandling på de här diabetesråttorna. Du nämnde ju här inledningsvis också eh, att ni jobbar lite med rekrytering och ni har gjort två stycken rekryteringar ganska nyligen. Eh, vad innebär de för bolaget och kan du berätta lite om det? Ja, vi har, vi har två personer, Elin Trampe har vi anställt som eh, vice VD och COO. Hon kommer att hålla i läkemedelsutvecklingsprojektet, hålla i produktion och så vidare. Elin kommer in då med ett affärsmannaskap i grunden från hennes tidigare anställningar och hon tillför kompetens i hur vi fortsatt bygger bolaget framåt. Bodil Fornstedt Wallin, som är vår projektledare för läkemedelsutvecklingsprojektet, kommer in men hon är då anställd på ett bolag som heter SDS men hon jobbar för oss som projektledare och har fullt ansvar för att driva utvecklingen av projektet. Och Bodil har då en, en lång erfarenhet, bland annat från Läkemedelsverket nu senast. Innan dess jobbar hon de som projektledare. Och med tanke på att vi befinner oss i det prekliniska arbetet som ska slutföras nu inför det att vi går in i klinisk fas under slutet på nästa år så är det jätteviktigt att ha henne ombord med hennes kompetens. Om vi, vad, vad skulle du säga, vad pågår i projektet just nu och vilka milstolpar kan vi se fram emot under den närmsta tiden? Ja, det vi jobbar med i projektet är egentligen att färdigställa det, det prekliniska paketet så att vi kan göra en ansökan om att få köra fas 1 studie. Och det finns milestones på vägen fram naturligtvis, det är exempelvis avslutet av toxprogram och formuleringsarbete och så vidare som kommer här under under början på nästa år. Men den stora milstonen nästa år naturligtvis, det är ju att just gå in i fas 1. Så att det är tunga milestones i projektet. Samtidigt med läkemedelsutvecklingen så jobbar vi med en affärsutveckling. I vår modell ska vi hitta partners för, för samverkan från fas 2 och framåt. Det arbetet pågår och vi har en hel del kontakter på gång. Det kommer jag att komma tillbaka till lite senare och berätta lite mer om vad vi gör där under året. Spännande! Tack så jättemycket för att du kom hit, Göran. Tack så mycket.